När du behöver byta utrustningen för bränsleinsprutning på din Fendt-maskin ska du alltid välja originallösningen från din AGCO återförsäljare. Bränslesystemets prestanda och tillförlitlighet är avgörande när det gäller att se till att din maskin fungerar med maximal effektivitet. Det här är särskilt viktigt för moderna elektroniskt styrda motorer med Common Rail-bränslepumpar och insprutare. Motorn har konstruerats och byggts särskilt för att passa din maskin. Här har vi en perfekt balanserad motor som är utrustad med originalkomponenter där ECU:n, bränslepumpen och insprutarna är synkroniserade för att ge maximal effekt och effektiv bränsleförbrukning. Common Rail-trycket, normalt runt 2000 bar, är mycket stabilt med exakt bränslemängd som levereras vid precis rätt tidpunkt. Dieselpartiklarna är en fin enhetlig dimma i ett konsekvent sprutmönster i syfte att uppnå en fullständig och ren förbränning i kammaren. Du kan se att varje cylinder tänder 3 gånger per slag med en förinsprutning för pilottändning, huvudinsprutning för förbränning och efterinsprutning för tändning för att avlägsna eventuella rester i cylindern. Endast originaltillverkaren har den särskilda kunskap som krävs för att kalibrera varje systemkomponent enligt den exakta tekniska specifikationen i syfte att se till att din motor fungerar med maximal effekt och prestanda samt uppfyller utsläppsstandarderna. Jämför nu detta med vad som händer om vi monterar tredjepartsdelar. Common Rail-trycket är mindre stabilt och varierar en aning. Den dieselvolym som levereras och sprutmönstret i cylindern är mindre enhetliga. Istället för en fin dimma förekommer bränslepartiklar med oregelbunden storlek och en viss densitetsvariation samt döda zoner, vilket resulterar i minskad uteffekt och försämrad bränsleekonomi. I extrema förhållanden, till exempel om för mycket bränsle levereras under pilotinsprutningen, kan det orsaka en plötslig hög höjning av cylindertrycket med eventuella kolvskador som följd och till och med ett katastrofalt motorhaveri. Din AGCO återförsäljare erbjuder ett utbud av nya och ombyggda pumpar och insprutare för att se till att din AGCO-maskin fungerar tillförlitligt och med maximal prestanda. Originalreservdelar byggda, kalibrerade och testade enligt originaltillverkarens specifikation. Med en fullständig 12 månaders garanti som omfattar hela enheten. Allt backas upp av den fullständiga produktsupport som du får från AGCO Parts. När du behöver byta din utrustning för bränsleinsprutning ska du därför se till att besöka din AGCO-återförsäljare och be om originalet. Den bästa långsiktiga lösningen för prestanda, effektivitet och valuta för pengarna.